Välkomna till Caprice Records YouTube-kanal. Idag firar vi två legendariska musiker som har spelat ihop i 50 år i år i olika konstellationer. Jörgen Adolfsson och Tommy Adolfsson, som när de spelar som duo brukar kalla sig för Karl Brothers. Efter konserten följer en intervju med musikerna som ni inte får missa. Men nu, välkomna Karl Brothers.
Thank you.
Tack så mycket. Det här var två stycken som vi har hållit på och brottats med under några år. Och jag tyckte in på. Och Jörgen, han spelar alltså på kontrabass, clarinet ganska mycket, och den här raka saxofonen som heter sopransaxofon. Och här framför mig så är det ju massa snäckor av olika slag från runt om i världen. Och nu ska vi fortsätta med en gammal hit. Men jag ligger rätt nummer före. Ja, tyckte han såg ut för sig kommer nu. Thank you.
Thank you.
Ja, tack så mycket. Nu är det... Tack. Nu är det intervju. Ja, precis.
Så vi ska bubba om här lite grann, måla om lite grann, och sen ska vi ställa fram lite stolar och sådär, så kommer det en man som ska fråga oss om vad vi har hållit på med. Halloj! Halloj! Tack så jättemycket, hörni. Vad häftigt det var. Jag tänkte börja med den här kanske självklara frågan. Karl Brothers. Ni är ju inte bröder, eller hur? Berättar du, du är äldst. Jag ska tydligen berätta som helst. Jaha, jo. Det är så här att på 70-talet där så, och även långt senare, så förutsatte alla att vi var bröder eftersom vi spelade ihop i alla möjliga sammanhang. Men det är vi inte, som du säger. Men däremot som mellannamn så har vi Karl båda två. Och till slut tyckte vi att ja, men då kallar vi oss för Karl Brothers helt enkelt när vi spelar ute. Så blev det. Det fanns en historia med något bröderna Brothers också, eller? Ja, det var det bandet som där vi träffades. Ett coverband på Lidingö där vi träffades och spelade av Chicago och Bloods Fitting Tears. Och det heter Bröderna Brothers och sen Stockholms disharmoniska orkester. Stockholms disharmoniska orkester. Bildbevis. Just det. Ja, men vad kul. Men det har ingen direkt koppling till ert namnval. Nej, det var långt senare. Ja, det var långt senare. Ja. Den här skivan som släpps nu igen efter, vad är det, 26 år? Hur kommer det sig att den spelades in? Då hade ni ändå hållit på ganska många år. Ja, det var någon slags dokumentation över vad vi hade gjort. Ja. Vårt samspel, och sen hade vi jobbat då i flera år med olika koreografer. Kent Karlström och Kristina Caprioli och så. Mm. Vi har gjort musik live på scen mest. Hur gick det? Kan ni berätta lite? Hur var de här danssamarbetena? Ska jag säga något om det? Ja. Det började väl med att vi fick kontakt med de här, på den tiden, mimartister och senare liksom allkonstnärer, kan man säga. Bogdan och Karina liksom kallades det för. Och vi fick vara med och göra musiken till en föreställning som de satte upp, som hade det passande namnet Korv, eftersom en torsk var ganska viktig i handlingen. Ja. Ungefär så skruvat. Men någonstans där så kom Kenneth Kvarnström och tittade på den där föreställningen, och han var ute lite grann och letade efter musik till sina dansföreställningar, och då kontaktade han oss.
Och på den vägen var det, så att säga. Växte vi kom liksom igång på det sättet. Ja. Växte musiken och dansen fram tillsammans? Eller var det liksom... Hur? Det var både och, kan man säga. Vi såg ju hur de jobbade när de höll på att repa in stycken. Och sen tog vi anteckningar och tittade på det. Och sen fick mycket idéer liksom, medan man såg det. Och då kom man, ja men där kan man nog göra något sånt och sådär. Så att det var inte så att vi var helt separerade från deras jobb, utan vi följde det hela tiden kontinuerligt. Och så sen fick vi någon idé och så kunde vi testa det med dem och så sen se hur det blev och så sen ändra efter. Småningom kom man ju underfund med till exempel Kennets olika preferenser sådär i musik, vad han var ute efter. Liksom. Mm. För vi hade ju kanske sådana snabba grejer och i högt register och sådär, och det var väl inte riktigt vad han var ute efter, för att han reagerar på allting. Mm, just det. Just det. Om man tittar tillbaka så där, när ni började spela tillsammans, vad var det som ni liksom, vad kom ni ifrån för håll så där musikaliskt när ni... Jag hade gått musikskolan och sen så började jag var ju 17 då när jag började med det här Bröda Brothers och spelat lite jazz kanske innan, inte så mycket. Men sen lyssnade man på mycket musik och det var ju, och sen så att det växte ju fram mer och mer. Men samtidigt när vi höll på med det här Brothers Fetenteras i Chicago så hade Jörgen precis börjat med Iskra. Mm. Så vi stod och pratade om det i pauserna och sen så blev jag mer intresserad av improviserad musik och sen så tillsammans så åkte vi till Freie Jazztage i Berlin 2 år och tittade på alla de här frijazzmusikanterna från 9 till 3 på morgonen, stenhårda hamburgare och en massa snaps. Och sen åkte vi hem och sen så tänkte vi, nu ska vi också bli sådana här frijazzmusiker, så då satte vi igång och improviserade ihop. Och på den vägen är det. Så vi hade väl våran första konsert kan man säga som Karl Brothers, eller egentligen Adolfsson duo då, som vi har hett in på Färsing 1975, vårspräcket. Mm. Ah, spännande. När jag lyssnar på er nu och det jag har hört tidigare också, jag tycker att det är en väldigt nyfikenhet i det ni gör. Det är både i liksom, vad ska man säga, hur musiken växer fram, men också ert liksom instrumentval, att ni är jag tänker bara på den här enorma uppsättningen snäckor och så, hur kan ni berätta lite om hur det där går till, hur får man en sån här nyfikenhet? Det kanske inte alla som har. Ja. Du föddes under det? Ja, jag tror det. Det var ingenting man lärde sig. Det var bara att man var ständigt nyfiken på ljud. Det är det som jag har varit hela tiden. Allt ifrån liksom att få en sån här radio med kortvåg och så kunde man sitta och dra där och så sen dök det upp all möjlig konstmusik. Och så sen mellan de här radiokanalerna så var det fantastiska ljud som pågick. Liksom. Mm. Det ploppade och det skrapade. Och det helt otroligt. Och det gillade jag till exempel. Men sen också när man fick höra inom folkmusik eller folklig musik och musik från andra länder, så var det plötsligt helt andra klanger. Och det var ju också så här, man blev helt knockad av det där. Oj, hur gör de? Och så kom man på att kanske gamelanmusik, ja men man kan ju pröva med några kakburkar eller man kan sådär. Och även så här nyfikenhet på instrumentet liksom. Vad kan man locka ur ett instrument? Ja, nu vet man att man ska trycka på de knapparna eller trycka ner de strängarna och så sen ska man spela så här och så blir det ackord. Men om jag duttar dit någon krokodilklämma eller stoppar in något mellanstänger, vad händer då? Liksom? Mm. Ja, stråkigt på
gitarren. Ja, lite så. När man väl kommer leta efter nya ljud så kommer det ganska naturligt, tycker jag i alla fall. Men du blev väl helt knockad av, var det inte Roy Shankar på TV eller? Ja, bland annat, jo då. Det var ju så, SVT visade en Ravi Shankar-konsert. Så visade de Peking opera med ett av de där mera dramatiska. När det låter som någon bara häller ut en massa metallskrot ner för en backe. Liksom, så här. Det var så man upplevde det då. Och man förstod ingenting. Men det var ju häftigt, verkligen. Så att det, ja, det var kul. Men du har kommit nära där. Det är nära. Ja, ja, nu ska jag nog kunna klara av det. Då. Ja, men det finns olika sådana här. För mig var det ju även när jag hörde Coltrane på radion första gången, och det var en sån här riktigt sen Coltrane när han spräcker på som tusan, och då vände jag liksom från poppen till att ja, men det kanske finns någonting med de där blåsinstrumenten. När det lät så, då tände det till lite för min del. Ja, för du hade ju mest bra fiol innan. Ja. Kommunala musikskolan. Mm. Och alla de här snäckorna, hur startade det? Ja, första gången det var, jag såg det lite mer, det var egentligen när vi spelade in med Archimedes Badkar. Tredje hjälpen. Så kom Per Kärnberg en dag med en snäcka som var i ordning gjord, som han gjorde en låt med och blåste in i flygen med pedalen nere med få det reverbet. Mm. Och då hade han hört talas om att det användes på Madagaskar och sådär. Men vi, på den tiden så höll vi på med så mycket olika saker, så tänkte jag, ja, snäcka, men det var häftigt, så okej. Men sen dröjde det några år, så var jag på Bali och köpte en snäcka och började lite grann. Och sen året därpå var vi med Bitterfjorden och Berben på turné i Indien. Och då hamnade vi i en liten tempelstad i södra Indien med Habalipuram. Där de blåser i snäckor i ceremonierna. Men där utanför så var det ett bord fullt med snäckor som var i ordning gjorda. Så det var bara att hitta en som man tyckte passade i tonalitet. Och så där köpte jag den första vita, den som är lite större där. Och sen började jag hålla på med det där mer. Och sen hörde jag en amerikansk trombonist, Steve Turrey. Som blåser i snäckor och haft snäckensembler och sådär. Och sen började jag googla runt och se att det där fanns ju runt om i världen. Sen har jag samlat och köpt i zooaffär i Halmstad och smyckesbutiker i Grekland och souvenirbutiker på Biarritz och sådär, olika. Och sen har jag sågat till de flesta själv och filat och grejer så att de går att blåsa. Mm. Så att det, ja, det är ett härligt sound och det räcker ju att ta ett par toner bara. För det är ju någonting man tänker på, att snäckan är ju också liksom havet, och det figurerar ju också vatten här i musik och så, att det känns som ett slags tema på det sättet lite grann. Det är ett rent misstag. Är det så? det är Lokan som hamnade fel gång. Nej, men det är kul att experimentera lite, och det blir, istället för att ha en wah-wah-pedal så kan man ha det där i vattnet. Mm. Så blir det samma effekt. Mm. Och vad händer just nu då? För ni har en del spelningar nu, eller hur? Ja, vi har faktiskt några spelningar i alla fall. Ja. Vi ska spela i Göteborg här på onsdag också. Så att det har varit tre spelningar i alla fall efter varandra. Det är ju fantastiskt i dessa tider. Ja, verkligen. Ja. Så det har varit roligt. Mm. Så det är utsålt, det är väldigt, det ordet har ju fått lite annan betydelse nu. Ja, precis. Verkligen. Vad som händer annars, det är för ungefär 2 år sedan så bestämde vi oss för att ta upp det hela igen på allvar, så att säga. Att börja träffas någorlunda regelbundet och spela igen och så. Så att vi har haft lite spelningar under de här åren nu då. Det vi gräver så, i ljuden. Ja, visst. Mm. Det är också att det har visat sig vara väldigt enkelt att plocka upp den där stafettpinnen igen. Liksom. Det bara funkar. Väldigt trevligt, tycker jag. Ja, det är kul att spela med dig.
Ja, lustigt nog alltså. Så är det kul att spela med dig också. Så alla dessa år alltså. Det var kämpigt, men det går. Det går. Mm. Ja, det är så himla inspirerande att höra er både ert spelande men också att föra er berätta om det. Men med det så vill jag bara säga ett stort tack till er för det vi har fått vara med om här idag. Och önska lycka till med det fortsatta lirandet. Tack så mycket. Tack så mycket. Ja. Är det några som är fotografisugna eller hur var det med det? Vi kan göra ett litet extra nummer. Eller? Posera. Vi kan spela.